namn är Emily och jag är på Trappringen. Idag ska vi prata landlösningar. Följ med in på kontoret. Hej, mitt namn är Ludvig och jag sitter här med Emily. Vi är kundansvariga för företagare på RFA. Och vi kan ju säga att vi är väg in till våra spännande energilösningar. Precis. Så Emily, varför ska vi prata om laddlösningar idag? Det ska vi göra för att vi ser att idag kör det ungefär 482 000 elbilar på våra svenska vägar. Och vi har sett att det har varit en tillväxt på ungefär 40% inom de här 12 månaderna. Och inom 10 år så kommer det rulla cirka 3 miljoner elbilar på våra vägar. Så Ludde, du som har gjort många VRF-er, hur ser behovet ut? Nej, men vi ser ett stort behov. Och man kan faktiskt göra så, man kan dela in det i fyra punkter. Framförallt så ser vi ju att majoriteten av laddningen sker hemma eller på jobbet. Sen så handlar det ju absolut också om att det är ett attraktionsfråga. Det är ett mervärde som ger bostadsrättsföreningar. Och ett framtidssäkring. Att man gör någonting förebyggande för den tillväxten som vi ser med elbilar i Sverige. Och inte minst klimatpåverkan som man bidrar med att minska. Och Emily, hur hjälper vi till här på Kraftringen när det kommer till laddlösningar? Jo, det är så att vi är med från RD till installation. Alltså är vi med från platsbesök, projektering till installationen är färdig och på plats. Alltså hela resan. Så Ludde, vad ingår egentligen i våra laddlösningar då? Jo, men vi erbjuder ju en laddanalys. Vilket innebär att vi kan hjälpa till och kartlägga kapaciteten. Mm. Eller om du behöver en säkringsökning redan tidigt i processen. Sen så erbjuder vi ju även när det kommer till betalningslösningar för medlemmar. Så se till så att det anpassar sig på bästa sätt för bostadsrättsföreningar eller företag. Och om det är behov av ett serviceavtal, att det är någonting som sker med laddboxarna, så kan vi hjälpa till på det sättet. Mm. Sen är det ju även det här som det pratas mycket om, det är ett generösa ekonomiska stödet. Där kan vi också hjälpa till. Ja. Absolut. Mm. Så att vi är med där, precis som du säger, under hela resan. Vi har en hel del erfarenheter kring BRF och företag, stora som små. Och vi är ju gärna med och hjälpa er för att hitta den bästa lösningen som passar just er. Så att går ni i några funderingar eller kommer till laddlösningen, så tveka inte att kontakta antingen mig eller Emily.